Okej. Okay. Vad är det vi ska göra nu? Nu ska vi gå upp och reka inför uppsättning av nät. Det här är ett välkänt riktmärke på Holmnäshalvön. Är det när de skjuter luftvärn? Ja, precis. Så har de med tornet liksom. Ja. Övervakningstornet. Hur har du tänkt när du valt den här platsen? Ja, då är det ju för att jag vet att det är en spelande fågel som sitter här uppe. Ja. Och det är Hällmark, ung Hällmarkstallskog. Ja. Och hyggen i närheten. Ja, precis. Lite längre bort. Men, och sen nedanför på det hållet så är det ju betesmarker. Ja, okej. Okay. Ja. Vitmossa. Ljung. Går vi upp på hällarna där växer renlav. Fönsterlav. Nu har vi den. Den verkar vara på gång. Det är fortfarande lite för ljust för att börja försöka fånga den. Okej, den ser nätet nu. Ja. Men det är precis här du vill upp nätet. Jag tänker mig att vi försöker få ut det så här någonting. Jag funderar på det nämligen, om den kommer, om den vill våga gå ner liksom. Men jag tror att vi får prova, så annars så kan vi sätta om. Men om man flyttar längre ditåt, då är det högre upp. Men grejen är att om vi kommer för högt upp, då kan den bli, det syns ju mindre här. För, i och med att om fågeln kommer där uppifrån, då har du en mörk bakgrund. Ja. Då är det nästan omöjligt att se. För det här är ett sånt här specialnät från Kina, som är jättetunt. Ja. Så, och sen drar jag den här så den sitter fast där uppe. Det är toppen. Toppen, ja, den översta. Den översta vågen, och sen går jag iväg med den här och ser hur det blir. Men de här ska inte ner nedanför den. Jo, men vi får... Ja, och nu måste vi få den. Du får flytta på den där pinnen så att den blir rak sen. Flytta upp den pinnen. Ja, lite mindre. Där. Perfekt. Otroligt tunt nät. Det syns jag nästan inte förutom dem. Nu ska vi se. Här har vi högtalaren som ska spela sen. Här har vi nattskärra trappen. Den ser ut jättefin. Bakom den så är nätet här. Syns nog inte på bild. Jag försöker filma. Nu får du bära eller läsa. Okej. Vi fikar sen. Ja, jag behöver inte fika.
Håll i, ja. Nej, ta fången så. Bra. Håll i där. Håll i. Shit, vad fint den kom. Så, där vi sitter. Nej. Oj, titta. Vilket gap. Som en grodmun nästan. Nej. Oj, vilket gap det är. Nu ska vi se. Nu tar vi fram ringmärkningsgrejen. Det är typiskt så att de kommer en vända och så går runt och går ner. Liksom, ja. Men du kom den såg ju den. Den såg ju dina trappor. Ja. Annars skulle den inte vänt. Eller så tolkar jag det i alla fall. Jag har tagit ut en ring. Den är ju vattrad som en falk nästan på buken. Men du ser, det är ju just den där mittentån som har det där. Den långa. Det är som en kam. Du ser en liten... Har du sett tån? För på den längsta tån här så har den som en kam. Man kan se, om man tittar upp mot himlen så vi får ljus. Ser du att det är som en flikning här på? Ja, ser det. Det tror jag för att de ska kamma morgonen. Ja, det är klart så att de blir känsliga. Jag kan säga att det är en liten. Jag tar på den här. Ja. Som en uggla flyger den ju. Som en jorduggla.